allt som händer och allt som vi gör. Och allting som du säger har jag upplevt förr. Januari, februari i repris. Mars, april, maj går på samma vis. Hey! Det här är mitt livs värsta år igen. Det blev en loop i rumtiden. Igår blev till, idag igen, varför? Ja. Mitt livs värsta år igen. December? Vad är det? Det är mamma. Och pappa, nu är det jul! Jag kanske har glömt att nämna det, att mamma är ganska galen i julen. Säger du det? Ja, hon tycker nog att det är den viktigaste dagen på året. Man äter massa mat och så spelar man spel och sen är det uppställning för familjefoto. Hon vill helst dra ut på det hela dagen. Inte hela dagen väl? Jag trodde vi ska väl gå på Nicoles grillparty på stranden. Det är det enda folk kommer snacka om hela sommaren. Det var därför jag inte åkte tillbaka till England. Jag trodde det var för att du var rädd att flyga. Nej. Klart vi ska gå till Nicole. Det är min sista chans att impa. Och min sista chans att se hur du gör bort dig. Nej, men lägg av. I vilket fall, vi går dit. Jag har planerat alltihop. Jag ska se till att mammas jul blir klar mycket fortare än hon har tänkt sig. Julklappsdags! Nå, hur är läget, tant Elsie? Den dog. Katten tog den. Död som en stubbe. Ja, gillar du den? Den är intressant. Mm. Det är en tröja med mitt namn på. Vad kul att du gillar den. Du kan inte på dig resten också. Jag gör det sen kanske. Jaha, vi har öppnat alla julklappar på 5 minuter. Jag fattar inte varför du vill göra en tävling av det. Det var jag som vann, va? Blir det något pris? Ja, du. Man kanske ska börja fixa med lunchen. Mm. Så blir det dags att äta runt 3. Alltså... det behövs inte. Tänk att du har bokat jullunch på restaurang vid stranden. Vad gulligt av dig. Det gjorde jag gärna. Min julklapp till oss alla. Ja, det var verkligen gulligt, men jag önskar att du hade sagt något. Vad ska vi göra med kalkonen? Frysen. Skinkan. Frysen. Salladen. Frysen. Och det är bara 364 dagar kvar tills det är jul igen, och då har vi allt. Men pavlovatårtan håller sig inte. Vi tar den med oss. Och äter efteråt, för vi har bara bordet till klockan 12. Till 12? Jag har förmiddagssittningen innan all mat är slut. Kan inte du hämta tårtan? Jag gör det. Nej, jag låser. Sätt dig i bilen, se åt pappa och starta den. Gå nu. Vart ska vi åka? Till en restaurang. Åh, cricket! Och det ska bli roligt. Din mamma älskade att spela julcricket när hon var liten tös. Det var det bästa hon visste det. Hon spelade tills hon var helt utmattad. Jullunchen klar klockan 12 och bilskjuts till stranden. Du är ett geni, Rudolf. Du, det är dags att ta ledigt från det där. God jul, god jul. God jul, Madde. Kör dina föräldrar fortfarande julottan som gatuteater? Ja, men 3 stadsdelar har portat om. Hänger du med och äter lunch med oss då? Där är Nicole. Va? Hon är på väg till sitt beachparty. Kunde ha blivit pinsamt. Fast hon såg inte att det var jag. Jag gillar din t-shirt. Vad skrattar du åt? Tårtan. Tycker du inte att den ser jätterolig ut? Va, titta! Gillar du pavlova-tårta? Jag såg en den gången när vi var på safari i Kenya. 1976, enorma betar hade den. Alex, har vi verkligen inte gått för långt? Jag kan inte se några fler restauranger här borta. Där är det. Smörgåsskjulet. Alltså, jag tror nog inte jo, hörni, att de... kom nu! Jag hoppas bara inte är för mycket folk. Thank you.
att de kunde klämma in oss. God jul. Julmenyn. Den behövs inte. Vi tar julkalkonen. Finns det? Finns det julkalkon? Ja, det är klart. Det är ju jul. Vi tar 7 julkalkon, tack. Och är du snäll att ta in vår tårta så fort vi har ätit? Ert ord med lagen. Det här blir inte så dumt. En god kalkonlunch. Jag gillar visserligen att steka vår egna kalkon till juldagen. Men det här blir förstås jättefint också, Alex. Jättegulligt. Ja, jag vet vad vi gör medan vi väntar. Vi delar in oss i lag till vårt spelmaraton i eftermiddag. Huh? Vi spelar alltid spel efter lunch på juldagen. Kvalitetstid med familjen. Ett år spelar vi så länge så vi hann inte äta lunch för det var dags för middag. Ja, och det var jättekul. Och vi behöver inte vänta, för vi kan ha frågesport nu. Ja, fast det är ju inte alls samma sak. Jo då, nästan. Det blir bra. Tant Elsie, är du med på någon gång frågesport? 60 sekunder heter den. Nej, doktorn gav mig salva mot det. Fast det kliar lite när det regnar. Ja, då så. Alla vill vara med. Inget skapar sån sammanhållning som en trevlig julfrågesport. Men ni vill bara lyssna på mig. Skulle vi inte gå och spela cricket? Madde, vad står det nu? Madde, vad står det nu? Förlåt, jag satt och klottrade. För jag har nämligen önskat mig ett husdjur i julklapp. Det vore kul. Den heter Tussen. Varsågoda, julspecialen. Vad är det? Era kalkonsmörgåsar. Kalkonsmörgåsar. Smaklig måltid. Ja, det är traditionella kalkonsmörgåsar. Det är väldigt julaktigt. Kom igen nu, mamma. Pappa, hugg in. Här, ta nu Amanda. Nej! Oj. Jag går och beställer mer. Nej, ingen slutar äta. Det går bra. Jag har en. Alex! Alex, upp och lägger fingrarna. Hon kvävs. Vem kan göra Heimlich-manövern? Ja, jag kan den. Oj, Alex, gick det bra? Få ingen blåtida nu. Blåtida? Jag är på dö. Jag vet, men när vi kommer hem ska vi ta familjefoto. Vet du, jag har en överraskning till. Vi kan väl ta familjefotot här? Men Alex, familjefotot betyder mycket för mig. Ja, jag vet att ni börjar bli stora och jag vet att det kommer en dag när ni inte vill stå där och posera på larviga foton med mamma och pappa. Men till dess är det något jag verkligen vill göra. Och jag tycker det ska vara en julig och festlig bakgrund. Så om ni inte misstycker åker vi hem och fotar vid julgranen. God jul på er. Det är perfekt. En riktigt festlig scen. Minns ni när vi satte knät på tomten allihop? Ja. Ja, Amanda, du kan väl... Du tar den. Jag sitter i tomtens knä. Nu säger vi cheese! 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 Vad kul! Den passade ett album. Skägg! Brän! Hör du? Du får inte gå in där! Ge tillbaka mitt skägg! Kan jag få vara här i 5 minuter? Nej, gå ut härifrån! Min fisk! Det är lugnt, jag tar den! Ge hit det! Hej Nicole, hur går det för er? Du kommer inte på festen om du ser ut sådär. Festen? Vad är det för fest? jag förstår. Nej mamma, det är inte så som du tror. Då är det avgjort Alex. Jag ska bara gå och tvätta händerna. Mamma, vänta! Ge mig den. Vad synd det där med tårtan. Jag vet. Jag var där förra året och fick se världens minsta dragspel. Tänk att det finns så små.
Vad är det där? Väckarklockan. Jag satte den en timme tidigare. Varför? För att det är jul idag. Ja. Känner du julstämningen? Okej. Vi ska till Nicoles grillparty på stranden, va? För det är det enda folk kommer snacka om sen. För en gångs skull kommer jag använda loppåret till något som är viktigt på riktigt. Och ge min mamma den bästa julen hon har haft. Upp med dig. Upp med dig. Gå upp. Gå upp. Jag är uppe. Hur gick det med burfågeln du hade, tant Elsie? Ja, just det. Och sen ska man byta till pendel. Jag tar hellre buss. Döv som en stubbe. Var är Alex? Alex! Kom nu! Här är julklapparna! Mm. Ah. Du... Ja. Lugna dig, Rudolf. Det är ingen tävling. Den är jättefin. Jag vill sätta på mig de andra grejerna med. Vad kul att du gillar det. Ja, nu är allting redan öppnat och ja, det tog väl högst en timme. Det tog en timme. På julen tar man det lugnt, eller hur mamma? Jo. Men nu är det väl bäst att man sätter igång och gör lunch ifall vi ska bli klara. Oh, du sitter. I år bestämmer jag att männen ska fixa lunchen. Kom nu. Ja, försiktigt. Ja, är det i den här ugnen vi ska steka den? Men hörni, kan vi inte fixa mackor till lunch? Mackor till jullunch? Vi brukar ju ha en sån här, det måste gå. Jag frågar din... Nej, behövs inte. Låt henne vara. Kom ihåg, det här är min julklapp till henne. Jag vill att hennes jul ska bli minnesvärd. Även lunchen. Vi kanske kan äta ute. Liksom, det kanske vore mysigt att grilla någonstans eller något. Jag vet inte, man kan ju vara på stranden. Liksom, ja. Perfekt. Du är ett geni! Är jag? Ja. Allt är på gång, mamma. Nu sitter vi snart och mumsar på jullunchen. Du vet att det inte var så jag menar. Vad vi kan göra medan vi väntar. Vi kan börja med vårt spelmaraton. Ja. Det här kan vi spela. Brainiac Quiz. Åh, det har vi inte ens öppnat. Nej. Alex! Det blir bara bråk om man kör frågesport. Tro mig. Det blir mycket roligare om... Vi spelar gatukricket. Va? Ah. Ha? Eller hur? Massor av frisk luft på juldagen. Med familj och vänner. Vi gör det! Juldagskricket. Skynda. Det funkar alltså. Mamma har den bästa julen hon har upplevt. Vad är det med honom? Han är bara sur för att vi missar Nicoles strandparty. Är inte du det då? Jag vill ge mamma en perfekt jul och det är mycket viktigare än att impa på någon snygg tjej. Speciellt när du förstörde förra gången. Jag vet det. När du ville impa på någon. Ja, jag vet. Tack så mycket. Men det viktiga är väl att jag lär av mina misstag. Så nu ska vi spela cricket. Vill du vara domare? Okej. Okay. Mammas familj brukade tydligen spela när hon var liten. Och hon brukade hålla på tills hon blev för trött. Att spela cricket på juldagen är jättebra för familjens sammanhållning. Men verandan har alltid varit gränsen för långboll. Men det var inte du som skulle ta emot. Varför kan det aldrig bli min tur? Du bara hittar på en massa nya regler. Alltså jag har fått dras med tant Elsie så jag kan hitta på vilka regler jag vill. Madde, vad står det nu? Tussen va? Just det. Men vi kanske borde gå in igen.
Nej, vi har en familjeaktivitet. Nu får ni sluta bråka hörni. Vi börjar om igen. Jag hämtar bollen. Kolla in mig nu då. För några år sedan kom jag nästan med i landslaget. Missa aldrig en boll. Au! Nej, men ge dig din fjant. Få in blåtira nu. Du får inte sabba mammas foto. Hur gick det? Det är ingen fara. Det blev inget märke. Okej. Okay. Du kastar. Jag slår. Okej. Okay. Förr var jag alltid kastaren som ägde. Kan du lägga av? Stanna, det är familjeaktivitet. Amanda! Mamma. Kolla inte på honom. Kolla på mig. Schysst. Hur många poäng var det? Ute i skogen? Nej, djurparker brukar ha dem. De är bastanta och lurviga. Du hade bara tur. Kom nu, hjälp mig hitta bollen. Kommer strax, mamma. Den måste vara här någonstans. Aj! Det var visst en sten. Det är inte mitt fel. Det var du som måste styla mig och dänga till bollen så där hårt. Jag borde inte kasta en så enkel boll. När vi har hittat den igen så kommer du på en boll som exploderar på slagträt. Och boom! Och exploderar så en kalkon. Hur kunde det bli så? Fett sjukt! Och fett coolt! Hände det förra gången? Jag tror kanske jag hade nämnt det då, eller hur? Jaha. Ingen kalkon till lunch. Och det är liksom kulmen på hela mammas jul. Du gjorde i alla fall ditt bästa. Men utan kalkon blir det ingen jul. Det är dags att ge upp. Och eftersom vi har gett upp så kan vi lika gärna dra ner till stranden. Glöm det. Julen är inte över än. Så vi ska bara vänta tills den kommer ner igen, eller? Jätteroligt. Men jag tänker inte vänta på någonting. Jag hinner fortfarande fixa det här. Ska den inte komma ner snart? Vi tänkte gå in nu, Alex. Tant Elsie måste ha ett glas vatten. Ja, visst, det gör vi. Matchen är ändå slut. Du vann, grattis. Gjorde jag. Jag avskydde att spela cricket. Du vet, Tant Elsie tvingade mig alltid att spela när jag var liten. Jag fick låtsas att jag var helt utmattad för att få gå därifrån. Madde, kom här. Du måste hjälpa mig. Kalkonen är borta. Vad är den? Hur försvann den? Den flög iväg. Du måste hjälpa mig att fixa en ny, för annars blir mammas jul förstörd. Nej, det blir den inte. Hon fixar till något annat. Jag tror din mamma gillar att lösa sånt där. Du såg inte hur ledsen hon blev förra gången. Hon grät. Och det var för att jag brydde mig mer om något puckat party än om henne. Trots alla katastrofer, det var det värsta. Va? Värre än när Becker låste in dig i skåpet? Upp och ner? Ja. Okej, jag ska fixa kalkonen. Du kan lita på mig. Var är Madde någonstans? Du fattar att festen på stranden är slut nu, va? Kolla! Jag ser hemskt ut! Jag tycker blåtiran framhäver det blåa i dina ögon. De är bruna! Man plockar poäng. Ja, hon har en. Hon är på väg nu. Okej, Samme, du hämtar familjen och sätter dem vid bordet. Och öppna för Madde sen när hon är här. Jag ska gå och byta om. Vadå? Jag har en sista julklapp kvar till mamma som hon kommer älska. Visst är han fin? Alex bad mig att skaffa honom. Får han äta tussen? Jag har den! Han flyger också bort, Alex. Hörru! Stanna där! Gå!
sen. Ytterdörren är fortfarande öppen. Varför står det en fågel där? Är det där en kalkon? Hej, hur är läget? Ho, ho, ho! Kan du fatta vad pinsamt? Tur att de inte såg vem jag var. Du, Alex, vilka fina shorts! Det är en lång historia! Va? Oh. Tack så mycket för hjälpen då. Hon har satt i halsen. Vem kan göra Heimlich-manövern? Vadå för manöver? På något sätt känns det som att allt det här är mitt fel. Varför gick vi inte bara på partyt? Men stackars tante Elsie. Vems party? Vi var bjudna till att grilla på stranden, men vi bestämde oss för att inte gå. För vi tänkte att det var bäst att fira jul här hemma. Men varför gråter du? Nej, jag gråter inte. Jag oroar mig bara lite för att ni blir ju äldre och snart kommer ni kanske inte vilja fira jul med mamma och pappa längre. Då vill ni hellre gå ut och gå på fest med era vänner. Jag är bara så glad att vi inte har kommit dit än. Men jag har ju förstört allting. Vi har inte ens någon lunch. Men vi har ju förstås min juliga pavlova. Pavlova. Och vi skulle kunna fixa lunchmackor. Kanske kall några goda julmackor. Hörrni, nu städar vi runt granen och röjer bort röran här. Och sen så tar vi vårt familjejulfoto. Ni vet hur mycket jag älskar vårt julfoto, familjen. Sätt den på timer, Samuel. Du ska också vara med på bilden. Du också, Madde. Alla säger pavlova. Det är nog stängt redan. Fast det gör inget. När man har sett ett litet dragspel så har man sett dem alla. 3, 2, 1. Pavlova! Vad kul. Den passar i ett album.